Varsågoda. Okej. När du möter Cool din fjant, så är du ordagrant. Du är Johan Glans toaslang. Och jag blev skeptisk när jag hörde den raden, så jag gick igenom ordlistan och då var det så att det inte stod någonstans. Du är så otroligt kass. Bara för att du inte kommer på rim på ett ord kan du inte bara hitta på ord som rimmar på ordet. Du borde valt ett ord som fanns eller bara slängt den raden i ett sopnedkast, för den var nog inte rolig alls. Och din haka är stor som fan. Den är en samhällsfara. Om du skulle tappa hakan skulle marken skaka och det skulle bli en större jordbävning än den som drabbar Japan. Och du är inte Sveriges battle rap champ, du är Sveriges battle fat ass. Jag undrar hur fan du fick din aptit. Du skulle suga min dick för en bit av en Big Mac meny eller Chicken McFeast. Man får inte se mat i fred om den här jäveln sitter bredvid. Men rör du min mat tar jag det som att du ville ha beef och förvandlas in till en killer machine som ser till att min kniv swishar förbi din hals som en guillotine. Du mister ditt liv. Shazam blir bodybaggad i radio. Vilken repris. Jag kommer in med 8 huvuden i en sportväska. Jag är den hatarna vill korsfästa. Du vet att du kommer få se upp som kortväxta. Rappare tar på sig skottvästa, men ändå blir delar av deras anatomi bortsprängda när mina laservapen låter pew, som ordet på gotländska. Det här battlet är värsta åldersnojan för mig. Det kanske är skitsvårt för dig att fatta, men du påminner mig om när jag var liten och hade en polare som var skitdålig på att rappa. Du är 15 år och skriver storskaliga texter om olagliga växter, men det enda som du röker är chokladcigaretter. Du har funnits lika länge som tv-programmet Äntligen Hemma. Det är sant. Så du tror säkert att VHS är en partydrog. Och med dina vanor så kommer du och Onkel Fix bli Torsten Flink innan ni är 18 år. Du är grym på att rimma, men det är något som fattas med det hela. Låt mig påminna den horan. Det är glapp i dina scheman som håltimmar i skolan. Men tänk att få vara 15 igen och få hype bara för att man är en liten skit som ingen förväntar sig någonting utav. Du är inte bra för din ålder. Det är din ålder som är bra. Ron 1 var det där. Vill ni köra vidare? Ska vi köra en låt emellan? Vill du svara på en gång? Jag kör en låt alltså. Vi kör en låt. Men tänk till. Jag är så jävla osäker på två. Vi gör våra applåder. Ni får redan nu svara på våran Twitter och våran Facebook. Vem tog rond 1? Och sen kommer rond 2. Under tiden ska du föra en låt från Basementality Battles mixtapet som har precis kommit ut. Den här låten heter Rain med Chuck Ruckus och Addo Dean Andersson. Hoppas jag sa rätt nu. Rond 1 var det där. Vi har redan fått massor med svar på vem som tog hem rond 1. Pure P, vad säger du? Jag tycker båda var grymma. Du alltså. Tycker det? Yep. Vad pedagogiskt och bra du är. Ja. Nej, och det finns publik i studion. Får vi höra det så de vet att ni är här. Woo! Almost good! Varsågoda. Är ni redo för rond 2, Shazam och Gustav Fasa? Ja. Varsågoda. J.O.H.N. borde inte få stå nära en mikrofon. Jag hörde att du håller på med en låt som heter Mina ord. Så du har alltså gjort en hel hiphop-låt med alla fiktiva ord som du hittat på. Och battle rap champ, du är inte bäst i Sverige. Du är bara en i mängden med keffa texter. Du får bara åka utanför Sveriges gränser och lägga verser för du känner Henke. Och att du drar vapenrader, det är bara tragiskt. Du skulle aldrig skjuta någon, så sluta ljuga John. Du är ingen gangsteridiot. Jag skulle kunna stå framför dina ögon och skalla din mor som ramlade och dog. Och du skulle ändå inte ha ballarna noga skjuta mig med en vattenpistol. Det här är en mattelektion. Och jag är dubbla du, för min rapp är sjuk. Så det är väl inte så konstigt att jag går hem med ett W. I see. Time. Hey. Hey, vadå inga vapen? I mitt örngott har jag en Uzi. Blåser upp snöstormar i augusti. Jag har försprång. Du tror du kör om med en Suzuki. Flytet chockar er när det droppar ner. Brrr, rödrost i din jacuzzi. För att bara vara 15 år är du ändå fett sexuellt erfaren. Redan vuxen i världen. Jag menar din three-way med Crackson och Nico Mac är redan uppe på nätet. Mot R-Man sa du röstfusk som Shazam med autotune. Men så fort du öppnade käften började jag tänka, vem är det egentligen som fuskar med rösten?
Om jag skulle säga att du borde förlorat mot Kalle Balik för han hade tajta shit, får det här lilla svinet att gå i taket som Spider Pig. Du sitter jämnt framför datorn. Du borde koppla av ett tag. När Ametis snackar mellan låtar, tror du att det är Spotify-reklam? Mitt flyt på radiovågor dränker Gustav Fasa. Du dör på eten indränkt i bomullstrasan. Är ni med eller? Mitt flyt på radiovågor dränker Gustav Fasa. Du dör på eten indränkt i bomullstrasan. Du borde inte ha trott att den här gubben blivit gammal. Bara för du är så ung att... Mr. Cools brud kunde varit din mamma. Och när han ser Ametist tuttar vill han amma. Så du borde inte jiddra med mig, pojke. Du skulle ens inte kunna skriva en bra text om du fick en penna från Dogge. Applåder till både Shazam och Gustav Fasa och mina, vad det nu var. Och publik här i studion. Tack så hemskt mycket. Okej, hörni, hur kändes det där? Hur kändes det där? Får man ta tempen på er efteråt eller vill ni inte prata som teaterskådisar? Hur kändes det, Gustav Fasa? Tror du ärligt att han skulle vara sämre? Helt ärligt alltså. Helt ärligt. Shazam, hur kändes det? Hur kändes det? Jag tror ärligt att du skulle vara lite bättre. Nej, jag ska. Nej, det var skitfett. Det blir helt annorlunda från ett battle med 200 personer man står i mitten sådär. Ja, det är klart. Men det var roligt med tanke på att vi bara haft 2 dagar och förberedde oss och tycker att det var nice. Jag tycker det var jättedålig stämning och det gillar jag. QP, visst var det bra? Japp. Oj. Jag drar på ett beat här nu. Ska du köra? Nej, men det är lugnt. Vi ska köra en låt. För nu är det snart, det röstas som bara den, säger jag just nu. Jag ska köra en låt till från Base Mentality Battles mixtapet. Och sen ska vi försöka sammanställa de här rösterna. Är ni med på det? Sounds här good. Kommer Obnoxious, Tay Tay och säger man LM36 eller? Kallade man honom för jag det? Jag vet inte. Men Tay är med i Reefa. Låten heter Spegelbilden. Jag har försökt räkna ihop rösterna efter den här battlesmakprovet på 2 ronder som vi hade här i studion. Det verkar vara så att de flesta skriver att första ronden gick till Gustav Fasa och den andra till Shazam. Det är flera som har skrivit så, helt enkelt. Men när man scannar, det kommer ju fortfarande in röster, va? De är lite alltid så här, programmet lyssnar alltid lite efter. De kommer lite på efterkälken så här. Nej, alltså inte efter. De kommer på efterkälken. Alltså, det är imorgon, va? Ja, men visst, det kan vara faktiskt så att de efterlyssnar och fortsätter rösta. Men det är väldigt, väldigt, väldigt jämnt. Första till Gustav Fasa, andra till Shazam. Men några fler, lite övervägande röster till Shazam totalt, så applåder. Battle håller alltså till i helgen, men också ett mixtape ut as critical som du har gett ut. Du ville säga något med det här mixtapet, att battlare också är bra på låtar. Var det så? Nej, alltså nu det här som vi snackade om innan, det här senaste 1,5 åren så har det varit så himla mycket battles och så mycket fokus på det. Mm. Men de flesta som battlar gör faktiskt musik också. Och dikter. Nej, men du vet, så jag vill sätta lite fokus på musiken som kommer i skymundan just för att battles är typ inne. Vi är tillbaka. People make some